Den skallige mannen och flugan. Det var en gång en skallig man som satte sig efter jobbet en varm sommardag. En fluga kom fram och surrade hela tiden om hans kala pate och stack honom då och då. Mannen riktade ett slag mot sin lilla fiende. Men hans handflata kom istället på huvudet. Och återigen plågade flugan honom. Men den här gången var mannen klokare och sa: du kommer bara att skada dig själv om du lägger märke till avskyvärda fiender. Berättelsens undervisning är: du kommer bara att skada dig själv om du lägger märke till avskyvärda fiender.